Du är arg idag. Nä. Hallå, vad gör du? Hörru, vad fan gör du? Jag förstår inte vad akta mina klor. Pussar du? Vad fint det blir. Det lilla näbben, det lilla näbben, det lilla näbben, det lilla näbben. Jag kan ta den. Ska du säga hej då? Hej då, prinsen. Hej då.